Hello everybody, today we go pike fishing southern Sweden. I'm Svartsonker and I go with my friend Robo. Here is Robo, here is boat, here is friend. You're my guys. Today kick ass! Hej alla fiskeninjor, idag är det onsdag den 9 februari och jag befinner mig i Blekinge tillsammans med en av mina mycket goda vänner, Claes Svartsonker Claesson. Och vi jagar lite gädda. Gädda the Gös, eller vad heter filmen som Joel gjorde? Gädda the Movie heter den, inte Gädda the Gös. Vi har testat lite roliga beten här idag, det har gått ganska bra. Eller relativt bra, vi har fått mycket snipor, men inget stort ännu. En annan rolig grej som vi har testat idag är Claessons Ikea-påse. Har du den där någonstans? Ikea-påsen har vi här. En Svartsonkersäck som ser ut så här. Fungerar lika bra till att lägga fisk i och väga som ett drivankare. Den har fungerat riktigt bra som drivankare skulle jag vilja säga. Det ska jag säga. Den är större än en Ikea-påse. Den är 12 cm längre än en Ikea-påse. Yes. Den är mer anpassad efter gädda. Så alltså får ni större fisk om ni har den här än om ni har en Ikea-påse. Andra grejer vi har testat idag är med Crabber, den nya Stealth-serien. Jag har kört med färgen Black Knight, 21 cm. Den är transparent svart och har guldflakes i sig. Och den är tokigt riktigt bra. Night Sky. Dark Sky. Dark Knight. Den heter svart. Den heter svart heter den. Det spelar ingen roll vad den heter. Den är genomskinlig svart med guldflakes. Vi har tacklat den med ditt nya stingersystem. Precis, med en 1,1 mm tjock stål solid wire. Yes. Otroligt enkel riggat betet. Riktigt coolt. Håller mycket bra. Håller mycket, mycket bra. Vi har ju dratt upp i alla fall en 8 stycken på det idag. Och det har hållt. Ja, det är inte illa. Det är inte illa. Jag köpte ett stingersystem en gång. Det höll bara för 7. Ja, du ser. Så det här är i alla fall mycket, mycket bättre än de andra. Kolla vad fin solen är. Måste filma så. Ser ni vad fin solen är, folket? Solen är så vacker här nere söderut. Det är så varmt och gött. Absolut, det är precis det jag tänker på just nu. Det är väldigt varmt och gött. Det har varit lite halvtrögt här idag. Eller halvtrögt, Claes. Har det varit halvtrögt? Galet trögt. Galet trögt. Men vi har hittat betet för dagen. En McRubber, nya Stealth Series. Den här heter Dark Knight och är transparent svart med guldflakes i sig. Den är 21 cm lång och vi har tacklat detta med nya Svartsonker Stinger Tackle. Otroligt hett just för tillfället. Och då får man såna här stora fina gäddor idag. Vi leker som tusan här inne. Ja. Vi har på ett bete som han kallar för snipmagneten. Och det ser ut så här. Och mycket riktigt, det är en snipmagnet. Det är inte alls det, den är jättestor den här! Ja, på någon planet så är faktiskt den här fisken. Vet ni vad? Claes sitter med ett par tokigt, fräcka, heta nyheter i handen. Och jag tror vi faktiskt ska låta honom berätta om dem själv. Han kommer här. Hej, det är jag som är Claes. Jag ska berätta om ett bete som jag fiskade mycket med när jag var liten. Som jag fick av min morfar till slut. Ska vi säga vad det är? Det kallas för high-low. Det betyder att det är högt och lågt. Och de ser ut så här. Jag fick faktiskt äran att måla om några av dem här. Det här är några av de färgerna. Det här är en 26 grammare och det här är en 40 grammare. Det här betet var det jag fiskade mest med när jag var liten. Men jag fick för morfar, för det var det enda draget han hade. Men hur som helst, jag fick några av mina bättre, finare gäddor när jag var liten. Och det som är så fiffigt med high-low, det är att den har den här lilla sköna skeden här som man kan hålla på och laja med. Och det gör att du kan faktiskt fiska den allt från ytan till ganska djupt. Det som är nytt för i år med det här betet, då, även fast vi har målat om det, det är att vi har, eller ABU har gjort, inte vi, ABU har gjort. De har gjort skruvöglarna längre, det vill säga att de håller mycket mer. Precis som de gamla klassiska så är de djupare. Plus att skeden är uppspänd.
så att det är bättre. Och de har gått tillbaka till de klassiska målade ögonen. För under några år så hade AB påklistrat ögon. De ögonen de stack ut, jag tyckte de till och med gav betorna lite knäppare igång. De tryck vattnet lite annorlunda. Och så är det bara två. Så ger de lite bättre för den här. Det är tre krokar för. Och då fastnar ju krokar överallt på elan. Och gössarna. Och abborrarna. Och säkert några tjejer. Och några tjejer och killars fingrar också. Ja. Så nu är det bara två som man behöver ta bort på sjukhuset om det fastnar för tjejer och killar. Men hur som helst, high-low. Check it out. Boop. Och innan vi slutar här för idag, kan inte du sjunga den här gamla hitten? Vad heter den? Nikita. Ja, jag ska sjunga Nikita. Jag fick lära mig en låt för länge sedan. Den heter Nikita. Men den, vi ska censurera den, så den går så här. Nikita, du måste lära mig att pi. Och Nikita, du måste lära mig att pi. Nikita, hon gick på stan och blev hungrig och köpte sig massa semlor häromdagen. Och Nikita, du måste lära mig. Och ackompanjerad utav Claes härliga sång här idag, så tackar jag för mig själv. Jag har haft en helt underbar dag på sjön med Claes Claesson, also known as Svartsonker. Men nu är det dags att lämna Blekinge och åka hem. Tack så mycket för idag, Claes. Det har varit en ära för mig att få leka med dig. Bye-bye!